kör vi igång med part 2. Wow. Det där var rätt nice. Oh, lavan har precis genererat så att den finns ramla ner den. Det var nice. Redstone där. Ja, det är så dumt ut, ja. Hehe. Graven som svävade borde ramla. Och där tog buggen slut. Det var häftigt. Det väger mig på mitt med. Okej, det där var nice. Tumma. Kolla, det är mycket olja att kolla när det är sådär konstigt. Tusan. Lagget hinner för mig. Som tur är så är ett steg före. Vad är det för något? Ja, en sån. Nice. Kan tänka sig så mycket bara vid ett litet sånt där ställe. Wow. Hjälp, jag ramlar ju. Lite mer buggy tycker jag. Jag vet inte riktigt vad det är de har fixat. Jag tror att de bör fixas. Du vet, vad kan du förvänta dig? Just jäkla jag valde stora biom. Kanske bara tänkt mig för. Det där kallar jag stort. Ja, jag tror att vi ser tillräckligt. Ses nästa gång.